3259 eller 3262, vilka tecken ska stå i rutan? Väl mellan, som ni har här, större, mindre eller lika med. Nu ska vi titta på A. F av E. F av A. Om vi jämför E där nu då, och A. Det måste vara F av E är större än F av A. B. F prim C är 0. C, så ser ni att F prim är tangent. Så det måste vara mindre än 0. Okej, den sjunker eller avtagande. C, F bis B, 0. F bis B, där. Är, det här är maximipunkt, så det måste vara mindre än 0. Den blir mindre ju. Från stor, och sen 0 blir negativ. Precis, det blir mindre än 0. D, F bis D, är större än 0, kan jag säga det redan. Därför att det här är minimipunkt.